få Hemsedal, pinne få Trysil, pinne få Hafjell, en pinne få landet, vi tar en pinne få Hemsedal. Jag är ganska trött, men som tysk behöver jag inte åka. Eller åka behöver jag göra. Köra behöver jag däremot kanske inte göra första biten. Kör lite firri och däri. Men den här lilla krabaten, hon bara ligger där bak och sover. Nej, jag brukar aldrig sova i bil. Har det gött då? Ja, har det gött. Alltså, jag skulle hellre vilja köra. Jag älskar att köra bil. Alltså inte tills du väl sitter där och kör. I tanken är det kul. Nej, jag har kört flera gånger. Jag älskar att köra. Kanske inte 8 timmar, men... Nej. Och nu sitter vi i bilen! Tack mamma för att du hyschar dem där framme. Vi sitter i bilen, Jessica har på sig sitt nya hundbälte som är så här. Ja, det sitter väl i... Ja, det är ett bälte för hundar i alla fall. Och hon har fått lite filt, hon gillar inte att åka bil, men nu har hon lugnat sig lite. Emil, hur är det med dig? Det är bra. Ja, kort svar. Det är kämpefint, vet du. Ja, det är snö första dagen och vi är på... Vi har sagt hela familjen inne i det här norska hela tiden. Ja. Ja, men vi är på väg, det kommer ta, om vi inte skulle stanna eller någonting, kommer det ta 5 timmar och 10 minuter, men vi kommer ju stanna och äta lite så. Ja, så vi börjar väl vår lilla bilresa nu. The sky is so far. Är du glad, Willy? Åh, vilken pappa som kör så bra då! Va? Nu blev ni alltid överraskade. Ja, jag skulle precis filma här för att jag hade fått Jessie att somna. Hon låg på kudden här jättegulligt. Men när jag skulle ta upp kameran och ta av linsen så landade linsen på hennes huvud och hon blev jätterädd och vaknade. Om du undrar så är det ett sår jag rev upp en finne. Så nu vet ni det. Ja, nu var ju vaken så det var ju dumt att filma Jessica bara. Men vi kör lite musiktävling där man ska gissa artist och låt. Jag leder rätt stort, jag har 13 poäng. Ja, jag är ju domare då, annars hade jag övervunnit. Ja, eller hur? Och jag har 8. Och Emma, hon sover kanske? Typ. Sover hon 0 poäng? Och somna efter nollan. Jag får kolla här, nu är det någon som börjar lägga sig här igen. Nu ska vi få dig att somna. Och så kan du visa vilket fint väder det är. Ja, det är otroligt fint. Jättebra bilväder. Det är lite ja, jo, man, det är precis som man ser, men det är väldigt halt på vägen. Så, ja, de är inne på, bara för att pappa ska kunna dem så är de inne på så här gamla rocklåtar typ. Och då har jag ändå kunnat några och jag lyssnar ju inte på sånt. Men det är för att jag har spelat Guitar Hero. Om ni vill kunna låta så spelar vi. Och nu är vi i Trysil. Och Jessie ligger och somnat i mitt armväck. Men jag vågar inte ta bort min arm för att hon ligger och sover. Men nu ska vi typ vänta på vår stuga tror jag. Men jag tror inte vi får den direkt. Men vi är här i väldigt bra tid. Klockan är 3 och vi åkte vid 9. Så en 6 timmar tog det. Ja. Lunch. Ja, med lunch liksom. Jag vet inte, förut såg man backarna lite, men jag vet inte. Kommer strax. Snart. Det lyser upp jättefint. Det är inte så här jättemycket snö, men får väl hoppas att de har haft snöslungorna en gång, så... Det är minus och snökanoner hoppas jag, snöslung. Nej, då tar man ju bort snö, va? Ja. Ja, snökanoner. Ja, det här är passande. Ja, sist gång vi spelade den i en vlogg var när vi var på väg till Grekland. Ja. Det var då den inte var alls passande, men nu är den faktiskt passande, för nu är vi i Trysil och de säger Trysil i videon. Eller i låten. Dalen. Har ni en som är ute och jobbar? Vad är det? Vi tar en pinne för Hemsedal, pinne för Trysil,
pinne för havfjäll. En pinne för långpinnar. Vilma, skriver du listan för maten eller? Det är kurslig. Ja, det är kurslig detta. Mamma och pappa. Säger mamma och pappa. Mamma och pappa. Mamma och pappa. Använder verkligen det ordet i rätt kontext? Kontext? Jag är asbra på ord, så jag säger kontext. Är det kurslig hund du har här? Ja, det är det. Ja, det är kurslig. Häng upp din teckna, Jesse. Ni som norska är, kommer. Vad fan står det här? Vifte på bad må icke benyte samtidigt som bastu är i bruk. Alltså man får inte vifta. Man får inte vifta på badet. Samtidigt som man bastar. Samtidigt som man bastar. Man får inte, alltså grejen är det inget bad här. Det finns, man kan inte bada här inne. Man kan duscha. Är det det ni menar med bad? Men vadå, varför skulle man, det liksom tillhör ju när man bastar. Att man inte får vifta. Dusch och bast. Nej men man får inte vifta. Det är det jag menar. Det sa jag nog vifta bara. Men det är korsligt. Men jag vet inte vad det betyder. Jag får panik. Vifta på vad må icke benytas. Får inte användas. Nej. Samtidigt som bastun är på. Ja. Vad gör du? Vi har spelat lite PlayStation. Och de har varit och handlat. Yep. Så vi ska tacos. Tacos ligger på schemat. Och sen kanske spela lite spel eller någonting, tror jag. Alla spelar PlayStation. Ja, inte PlayStation utan så här. Nej, nu försvinner Classic. Servicen hela tiden. Nej, men vi ska spela, vad heter det? Sällskapsspel. Old time games. Ska vi spela? Okej, men nu ska vi spela med andra ord. Och det är jag och pappa som är i lag. Och mamma och Emil. We ska vinna! Oh! Vad söt! Ja, vi ska i alla fall spela med andra ord. Och äta glass och mysa här i stugan. Mm. Alla är väl jättetrötta så vi lägger oss väldigt tidigt idag. Så jag tycker att vi... Ja, vi ville väl bara avsluta denna lilla vloggen. Ja. Eller vad säger du? Eller jag avslutar. Du kan hålla kameran åt mig så avslutar jag. Varför får inte jag vara med? Du har inte vloggat. Du har inte gjort dig värd av att avsluta den här vloggen. Jag var behind the scenes idag. Men ja, här är vi i vårat lilla kryp in så att säga. Jag har nedvåningen. Vilma kör övervåningen. Ja, för han bara... Först han sa han är så 3 år bara, vill du ha en pax i undervåningen? Jag sa att det är pax i undervåningen. Ja, men jag trivs här. Mm. Jag trivs. Nu tar jag igång för morgondagen. Vi får se om det blir något bra, för det är inte så jättemycket snö. Men, det kan bli. Jag ska prova min nya snowboardhjälm. Det kommer göra allt. Det kommer, men jag hoppas det kommer snöa i natt. Mm. Så vi tänkte bara säga godnatt. Så ses vi imorgon. I nästa vlogg. Ha det. Puss, puss. Ha det gött. Hej. Ha det gött, hej.